Var var. Hadi abi. Gel. Çünkü görüyor musun? Nasıl hızdan buraya? So, kurz mal hüpfen, dann geht's wieder. Tief Luft holen. Unterlauf, Unterlauf stark. Wenn's juckt, ruft den Fahrpalast. Daima üstüne! Vur ağzına ağzına. Adnan gözünü al. Bırakma! Zıplayıp duruyordu ya, durmuyor. Kanske då. Det kan se ihop. Det ska ju bli det förra. Det måste bli det av nu. Ja. Han är bränd. Min hand till dig. Vad ska? Nej, det är schysst. Måste ju det ni. Håll den dig.